43 eller 44 som ni ser här är figuren som jag har klistrat det i. Om vi svarar på A-frågan, hur lång är diameter? Här, halva är det, är radien är det. Så diameter är, diameter är lika med 2 radier. Så är det 2 multiplicerat med 5,0. Så har vi 10,0 centimeter. Så. B. Beräkna omkretsen. Så omkretsen är lika med 2 diameter. Nej, 2 diameter. 2 radier multiplicerat med pi. Så har vi. Har vi räknat redan där. Eller jag skriver 2 multiplicerat med 5,0 multiplicerat med pi. Och då har vi centimeter där. Då har vi 10,0 pi centimeter exakt. Men ungefär 10 multiplicerat med pi så får vi ungefär 31,4 centimeter. C. Beräkna arean. Arean är lika med radien upphöjt till 2 pi. Radien är 5,0 upphöjt till 2 pi kvadratcentimeter. Så har vi 25,0 pi kvadratcentimeter. Så 25 multiplicerar med pi 78,5 kvadratcentimeter.